Tja! Välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Ursäkta. Fick en säl i fel strupe. Jag vet, jag är sen på bollen, men jag har inte sett den här på bolaget där jag har varit. Jag har försökt ta på den länge. Jag har kunnat, naturligtvis har jag kunnat liksom engagera mig och beställt den. Men har jag gjort det? Nej. Men sist jag var på bolaget, det vill säga häromdagen, så fanns det några. Så då hugg jag en näve av de här. Grim, Oppegårds Grim, det är en apa, så de, folk hyllar den och säger att den är asbra. Så vi tar min... Fan, jag har kommit på, det är bra att stå här, man kan använda lyset och sådär. Det enda som är att... ja, skitsamma. Ja, det stod ju inget speciellt där. Där. Ölstilen American Pale... Vad fan? Ölstilen American Pale Ale uppstod på den amerikanska västkusten i början av 1980-talet. Karaktäristisk för stilen är tydliga rom av tropisk frukt, citrus och barrträd. Med en närvarande påtaglig bäska. Det gillar vi ju. American Pale Ale helt enkelt. Jag har lite fuskelapp där också. Vad bra text på Oppegårds sida levererar. De skriver faktiskt väldigt mycket bra. Och bra om ölerna och vad som passar till. Man slipper bry sig om Systembolagets sida. Att man kan kolla direkt från deras sida. Det är väldigt få bryggerier som anammar det att skriva om sina öl på det här sättet. Där ska de ha stort cred för Oppegårds. Dessutom så skriver de ofta vad de har för ingredienser. Och det kan man göra, men folk skriver liksom kornmalt, havremalt. Det står liksom vilken sort och sådär. Ja, det är bra, det gillar vi. Klar, vacker, gul. Ja, gul genomskinlig lag. Hej katten. Hon ville vara med tydligen, det är hennes matplats här. Mellan blommorna. Mm. Och ni vet, det är Samantha Fox hon heter. Aha, det luktar humligt ända hit. Hör ni att jag tänder brasa? Det doftar fräscht, humligt, bra. Tonerna. Om den smakar som den doftar så kommer jag bli en lycklig man. Ja, nej, men jag har luktat färdigt. Tjena! Jag blir inte blown away, den är stillren, den är bra. Det är en korrekt, bra pale ale, det är precis vad det är. Stillren, bra, jag blir lycklig för den är helt korrekt bryggd. Ska vi se vad jag står på fusklappen och ska jag vrida åt rätt håll så kanske jag kan läsa också. Och så klickar jag, om jag inte klickar bort det. Nej men inte klicka bort det, jävla... Släpp det. 23,50 kostar den på bolaget, den har IBU på 40, den ligger på 5,8%. Och det där har jag ju redan sagt. Sen har de en, den texten som stod där, sen har de mer på hemsidan och där står det alltså. Grim Apa är bryggd av enbart svensk pilsnermalt och en liten giva karapils. Det vill säga en maltsort då. Ölet är torrhumlat med lika delar citra och equanot. Equanot, okej. Okay. Det ger ett ljust och friskt öl, stämmer, med en bris av citron och ananas. Hippt. Det är att ta in när de säger så, men visst, det finns en fruktig fräschör, om de vill säga det så, fine. Ett allround-öl med karaktär som passar lika förträffligt till hamburgaren som det vita fisken med vitvinsås. Det är helt riktigt... allround-öl är ordet här. Det är... Många tänker liksom en lager, det går till allting med mat och så. Men det gör den här också. Dessutom är den här god och humlig och trevlig. Så att, nej men då håller jag den här högre... Kanon allround-öl, vad sa vi, 23 spänn? Nej men alltså, har den här på middag, det är ingen som kommer skämmas för det. Det är en kanonöl. Antrapsnittet ligger på 3,53, rate beer på 3,54, så det är same. 56 overall, 96 i stil, så ja, alltså som jag sa, en korrekt stilren grej då. Ja, var jag väl inte helt ute och cykla.
Betyg då? Hade det varit stilmässigt hade det varit topp. Om jag hade bara sagt i pale ale-segmentet som man kan göra då, då hade det varit nästan topp. Där inte när vi jämför med allihopa. Vad hamnar vi på då? Snittet var 3,53, kommer vi över det. Det gör vi definitivt. Fyra. Är det över fyra? Ja, gränsfall. 4,1. Det är en kanonrackare. Bra. Alltså, uppe i gården, de kan sin skit. Så är det bara. Sådär. Grim. Hallå. Grim. Aj. Thank you.